skojar bara. Samlad produktion. Jag ska ta två hissar. En i det här huset tänkte jag. Och en i det rosa höghuset bakom träden här. Den rosa husets hissar en BPA. Den i tegelhuset är än så länge okänd. Så nu ingen kommer. En stor eller en ganska liten. Så det är Graham Brothers hiss, borde jag säga att det är Otis. Det är vår första hiss. Mannen anade inga misstankar. Ja, den hissen. Jag tar andra hissen. En BPA. Troligen en traction den är med. I en annan höghus. Och jag lyckas utan de kommer här också. Nej, där kom det någon. So that's it.